Veckans uppdrag. Hellasgården, strax utanför Stockholm. Tanja läser kartor och hittar varje kontroll. Vera vet i katten. Hon trivs bäst i vatten. Vänta Vera! Kom igen, nu kör vi fem armhävningar! Nej, jag orkar. Nej, jag tänker inte göra armhävningar på asfalt. Ja, men kom igen nu! Nej, det funkar. Jag måste ha grönt. Ja. I sådana fall tycker jag att vi drar till Hellasgården. Alltså jag har ju hört att de ska ha orientering här också. Okej. Okay. Nu ska vi se. Det är helt perfekt. Då kanske du faktiskt kan lära dig kartan någon gång också. Nu åker vi. Jag skulle vilja lära mig att orientera. Kan man göra det här? Ja, det kan vi. Grymt. Vi har en veckans bana som är två olika svårighetsgrader. Men ja, det passar en lättare då. Och sen tänkte jag höra, man kan bada isvak. Ja, ja, det kan man. Tanja är lite sugen på den nämligen. Klara! Är det verkligen att du skulle vinna orienteringen med det? Du kan inte ens läsa en GPS. Jag var i alla fall först i badet. Vadå, jag gjorde ju det. Fast du var långsam. Fast jag ska hit igen i sommaren i 20 grader och bada. Man kan åka mountainbikes också. Det finns massa man kan göra här. Kanske har jag lärt mig kartan då.